Tjena vänner, välkommen till nu Äventyrsfredag och en promenad upp längs Luron här bakom. Riktigt fin promenad, så häng på får ni se. Och här går stegen upp, så då går vi. När man går upp här så är det hela tiden närheten till Luron som forsar på bra. Och det är hela tiden ett kulturlandskap närvarande. Precis här bakom så har det varit en kvarn på 1700- och 1800-talet. Men nu ser man bara stenarna, grunden kvar av kvarnen. Annars är det allt borta. Men det är väldigt intressant, och ju längre upp vi går ju fler sådana här lämningar kommer vi se. När man går här så är stigarna väldigt och med steningen, men ändå bra underhållet med broar över bäckarna och så här. De är lite rangliga, så man får vara lite försiktig. Men överlag är det i bra skick. På flera ställen längs stegen så kan man ta en liten avstickare ut i vattnet. Titta. Och det kanske är någon fiskare som tittar på här och sen ser den här. Och tänker, åh vilket perfekt ställe, här ska vi fiska. Tyvärr, hela Luron är absolut fiskeförbud som gäller. Så ingen fiska för er, men naturen är underbar, så ni kan njuta av den. Nu åskar på ganska bra i bakgrunden, så ja, får se om det kommer någon regn. Nu har vi kommit till en byggnad till. Jag har inte sett någon skylt just vad det här är för byggnad. Jag har säkerligen... Jag ser en skylt här uppe. Med ett träd mitt i här. Här har jag varit och fotograferat många gånger. Jag har inte fått någon perfekt bild ännu, men det är riktigt vackert. Ska vi gå upp till skylten och se? Jag förstår att det har varit för någonting. Nej. Julhus. Från 1640-talet. Har någonting med gruvan och skogen i norra. Ja, vi traskar vidare. Det är en bit kvar nu. Vilken perfekt plats att sätta och ta lite vatten. Jag ska tippa att det är halvvägs upp nu. Det är underbar utsikt. Man har forsen. Ja, ni har det säkert. Över min röst nästan. Den här riktigt rogivande plats. Jag kan bära att komma hit. Nu ska jag dricka ut vatten, sen traskar vi vidare upp. Ses längre upp.
fler lämningar från kolning den här gången. När man gjort kol på det krim till gruvarna. Men vi fortsätter uppåt. Är det inte riktigt trolskt här, säg. Med mossarna, de stora stenarna, björkarna och forsen där bredvid. Det blir inte så mycket bättre. Längs hällvägen så finns det gamla skyltar så här. Och häftiga foton. Eller vackra. Här har varit en kolningsplats. Nu ska se, oj. Om man vill inte följa med. Ditåt ska vi. Vi ska gå över bron här. Dammhuset. Se sjön där bakom lite grann. Man ser en bättre längre fram. Nu släpper man ut lite vatten ner här. Till Rågån. Eller Rågån. Lurån. Där står den. Ja. Sjön här, utgrycken. Här är toppen av Blurån. När det står hårt vatten här på våren så rinner det över den här bron. Här har vi utgrycken. Här är det inte vackert. Sen ser man, ni säger inte om spinnare eller vad de heter som springer på vattnet. Jag är inte så duktig på vad det heter, djur och natur. De är häftiga. Och springa på utspänningen på vattnet. Vet ni vad de heter så kan ni ju kommentera nere i kommentarerna så får jag lära mig någonting idag. Annars är det inte så mycket djur här idag. Jag har någon, jag vet inte om det är kråka, men någon i den släktet. Och sen en fin liten bänk. Sen har jag hört lite småfåglar, men jag är inte så duktig på fåglar heller så jag vet inte vad de är. Och självklart massor av myror. Men ingen kul, spännande djur. Nu är vi framme. Yes. Man får inte vara kräsen när man grillar här ute. Det blir mer rökt och kokt än grillad. Men man kan inte få allt. Man har ju, ja, jag ska se. Den underbara utsikten. Och bakkorven är varm så jag är nöjd. Det ser mörkt ut där borta. Och det blixtrar och det mullrar. Mullrar. Rejält. Sätter ett par stora blixtrar här. Och det är på väg hitåt. Så det är nog dags för mig att plocka ihop och skynda mig ner till bilen. Man vill inte vara ensam här uppe. Om det blixtrar och så. När man släckte värsta här elden så. Även om regnet kommer så måste för säkerhets skull vara släckt. Så dags för mig att plocka ihop och dra. Så elden är släckt. Lämnar vi platsen här. Innan regnet kommer. Underbar ställe att sätta sig och ta en fika och grilla en korv.
Synd att det inte var lite bättre väder. Ursäkta. Men jag tar den lång vägen ner, för den är lättare att gå. Och visst, jag har rankläder i ryggsäcken, så det blir inte hela världen att bli blöt, men blixtar och åskar ensam på ett ställe, inte alltid det bästa kommer från. Om ni ser den här skylten, Rotbacken, och sen tittar ditåt så är det en massa träd. Jag hinner inte gå dit idag, men där låg ett gammalt sågverk i älven. Jag har varit där förut. Man ser inte så mycket av det, men det, man ser ruinerna, eller sten. Vad säger man? Grunden kvar. Det är väl värt att gå upp dit, men det är inte lätt. Det är träd som ligger i vägen och sådär. Så, ja. Vi måste vara lätt på foten och gå över stort träd. Ännu mer sån här trollsk miljö. Med mossarna. Träden. Man får lite Ronja Rövardotter-känsla över det här. Det är det här jag älskar när jag utgår. Det här är bäst som finns. Om det är någon som vet vad det är för typ av fingersvamp, så får ni gärna lägga en kommentar i, vet du, under videon. Det verkar som att jag går med solen, så jag är fara regnvädret. Så jag kan sänka tempot lite här. Ja, det är härligt att vara ute i naturen. Tillbaka vägen nu så följer jag inte Luron, utan går en annan väg. Och här verkar inte vara lika bra skick i bron. Här trampade jag till och med igenom. Som sagt, det verkar inte vara lika bra här. Nu står svamp. Men man har inte ån. Det är inte samma grej att gå här, men det har sin charm det också. Eller vad säger ni? Här är en skylt upp. Det har jag aldrig sett förut. Lurgruvan. Aha. Ett gruvhål. Jag vet inte hur mycket ni säger. Någon form av gruva har varit där. Jag vet inte om det såg bättre än mig. Ja, en skylt också. Jag är blind. 18 km norr om Falun. Mellan Utgrycken och Rågsjön. 5 gruvhål. 3 större och 2 mindre. Ja. Massor av intressant information om ni kommer hit. Men vi traskar vidare. Jag vill inte hamna i åskväder. Vägen. Och när man kommer ner hit ska man ta vänster tillbaka till bilen. Och jag håller mig ännu i solen, så jag håller mig framför regnvädret. Jag har säkert det. Säkert 10 minuter bakom mig. Ska jag tippa. Men man vet aldrig. Det var lika bra att gå ner. Så nu är det en tråkig grusväg tillbaka till bilen. Vad var det jag sa? Ni ser. Det regnar. Jag hann precis ner. Satt med bilen. Jag ska ta en liten fikaboll här. Och direkt när jag hade stoppat in väskan i bakluckan så började regnet komma. Vilken timing. Så nu får jag titta i bilen och fika lite. Det är inte fel det heller. Nu säger vi hej då.